Yeah! Och svanden går genom berg och sten. Vi trollas kjol genom märgen och ben. Men en nyfödrövares nyfödda skrik. Vår hjärtat... Jag vet vem du är. Du är den där rövardottern. Jag sitter i skogen. Men du då? Vem är du? Jag är Birk Borkason och vi flyttar in nu i natt. Jag vet inte. Kungen livar hans varje bok. Och det är kallt i hans skola. Du var i går.